Intervjun kan vara ett både levande och effektivt sätt att berätta ett innehåll. En bra intervju upplevs som spontan och intressant. Vi lyssnare känner oss delaktiga, får svar på våra egna frågor och tycker att det som sägs i intervjun ligger på rätt nivå. En bra intervju är koncentrerad, tydlig och lagom lång. Det handlar om att lyfta fram det som är intressant och att välja ut de delar som är mest viktiga och spännande. Vad som är lagom är såklart svårt att svara på. Men utgångspunkten bör alltid vara målgruppen. Ju mer intresserad och ju mer förkunskaper mottagaren har, desto längre och djupare kan intervjun eller intervjudelarna vara. Och självklart vice versa. För nästan allt berättande mår bra av att koncentreras och att man fokuserar på det man verkligen vill få fram och förmedla. Det här kan låta självklart, men fordrar en hel del kunskap, eftertanke och erfarenhet. En lyckad intervju kräver förarbete. Som intervjuare gäller det att man skapar sig en bred bild av ämnet innan man sätter igång. Ofta behöver man läsa in sig en hel del och göra research. Man bör också prata med sin intervjuperson i förväg och diskutera både ämne och upplägg. Redan på tidigt stadium brukar det också vara läge att boka in en dag och tid för inspelning. Inspelningslokalen är också viktig att fundera över. Var ska vi hålla till? Lugn och ro brukar skapa goda förutsättningar och ett rum med dämpat ljud och utan spring och fläktar ökar chanserna att lyckas. Sen är det läge att fundera på vad man vill uppnå, vilka frågeställningar man ska utgå ifrån och i vilken ordning man ställer dem. En bra intervju bygger på att intervjupersonen får möjlighet att berätta det han eller hon har att säga. Intervjuarens roll blir att styra och stimulera diskussionen. Det är viktigt att fundera på vilka frågor man ställer och inte minst hur man formulerar dem. Ofta bör man använda så kallade öppna frågor. Alltså frågor som man inte kan svara varken ja eller nej på, utan som öppnar för intervjupersonens tankar. Motsatsen Stängda frågor riskerar att skapa korthuggna och intetsägande svar. Ja, Det är att man ställer frågor som inte innehåller orden var, när, hur, vem, varför, vad eller variationer på dessa. Eh, för att om man inte använder de orden i sin fråga så får man ja och nej-svar. Kan du ta ett exempel? Man kan säga så här. Eh, tycker du att det är skönt att ligga i en sommaräng och låta solen steka din kropp? Ja. Precis. Fast då vet jag egentligen inte så mycket om vad du tycker. Men om jag däremot ställer frågan så här. Vad tycker du om att ligga på en sommaräng och låta solen steka din kropp? Det tycker jag är fantastiskt skönt och speciellt en, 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 i solen och när havet slår in över fötterna. Det är fantastiskt. Hur tycker du det är skönt? Ja, alltså det pirrar lite i kroppen. Det är den här längtan som man har haft hela vintern och, och äntligen får man liksom uppleva det här igen. Var vill du helst göra det här? Ja, jag har ju ett favoritställe, en, en ö ute i Ronneby skärgård där jag gärna tar mig en sån här stilla sommarkväll. När åker du helst dit? Ja, det, blir ju, ja, det blir ju på semestern och ja, sådär när man har en, lite tid över. Och såklart när vädret tillåter att man gör det. Mm. Ja, du ser där, där får, får man lite mer utförliga svar än om jag hade ställt en fråga som inte hade innehållit ett av de här orden. Finns det fler sådana där eh, bra ha tips hur man kan rusta sig innan man sticker ut? Jag tycker man ska ställa en fråga som inte den, den allra första frågan man ställer ska helst vara en sån fråga som får intervjupersonen att öppna sig något. Man kan till och med göra så att man ställer nästan frågor som påminner om kallprat innan man går in på, på kärnämnet, eller vad vi ska kalla det i det här sammanhanget. Och Det gör att, att personen du intervjuar känner sig lite trygg med dig och, och känner att det är ungefär som att stå och prata med en kompis. När det väl är dags och man är på plats finns det också lite att tänka på. Man kan förbereda intervjupersonen genom att berätta hur det ska gå till och att det går bra att ta om ifall något går snett. Och också att du kommer att klippa och redigera materialet. En mjuk stat brukar dämpa både ens egen och intervjupersonens eventuella mikrofonskräck rätt rejält. Ofta vill intervjupersoner se frågor innan man sätter igång för att kunna förbereda sig. Men det här är sällan en god idé. För risken är att man får allt för förproducerade och alltför planerade svar, och att det inte blir någon spontan och levande intervju. En bättre idé brukar vara att mer generellt berätta om vilka frågeområden man är intresserad av. När man väl är igång med intervjun är det viktigt att lyssna på vad personen faktiskt säger. Det är lätt att bli upptagen av att fundera över nästa fråga, eller om inspelningsvolymen är rätt. Men det viktigaste i det här läget är faktiskt att lyssna. Att lyssna och formulera relevanta följdfrågor. För det är oftast dessa som ger en intervju liv och spänst. Men samtidigt så måste man också ta kontroll över intervjun och se till att den inte glider iväg och att man får ut ungefär det man har planerat. Det här är en balanskonst man lär med tiden. En annan viktig sak är att ställa om frågan om man inte är riktigt nöjd med svaret, eller som det kan bli ibland, att man inte riktigt förstår vad personen menar. För om man inte själv fattar, så är risken överhängande att ingen annan gör det heller. För att få ett bättre och begripligare svar kan man här försöka formulera om frågan och be din intervjuperson att förklara på ett annat sätt. Så sammanfattningsvis. En bra intervju är koncentrerad, tydlig och lagom lång. Den är anpassad för den målgrupp du tänker dig ska titta eller lyssna. Genom att förbereda sig noga ökar man chanserna att göra en bra och intressant intervju. Och en lugn och avspänd miljö är ofta viktig för resultatet. Tänk på att alltid ha intervjupersonen i fokus. Ställ öppna frågor och lyssna på svaren och formulera sedan relevanta följdfrågor. Ställ om frågor om du inte själv förstår eller om svaren är alltför invecklade. Ja, det här var några tips som kan hjälpa dig att ta kontrollen över din intervju.